Ärligt talat är jag så väldigt trött på alla män som jag hittills mött. Jag ärligt talat är jag less på varenda en. De vill bara leka och slå runt, prata vitt och brett om en massa strunt. När de fått vad de vill ha, ja då sticker de sen. Ska nog få dem att till slut förstå att ärligt talat är